Som flugfiskare så gör man åt en hel del flugor. Och då kan man antingen välja att köpa dem eller, som jag, att binda dem själv. Och att binda flugor har för mig blivit en hobby som jag brukar ägna hela vinterhalvåret till. Och då är det särskilt trevligt att sitta och planera den kommande säsongen bakom flugbindarstädet. Jag kommer att visa 3 stycken olika båtflugor som vi också har använt och fiskat oss med i den här filmen. Och den första flugan som jag kommer att binda, det är den klassiska spiderflugan Partridge and Orange. Och liksom Partridge and Orange så kan man höra på namnet vilka material som kommer att användas, nämligen orange bindsilke och Partridge, den klassiska rapphundsfjädern, det lilla hacklet. Men jag har lagt till ett material till som gör att man stadgar upp hacklet lite grann, nämligen lite dubbing precis bakom hacklet så att hacklet behåller sin profil lite tydligare. Så vi kör igång med en Partridge and Orange. Fäst bindtråden och täck sedan krokskaftet med ett jämnt bindtrådslager ungefär till positionen rakt ovanför hullingen. Vänd och ribba bindtråden över det första lagret. Välj ut ett brunt hackel från fågelns ryggsida. Mellan vingarna brukar vara bra. Ett bra hackel har en fiberlängd som motsvarar längden på kroken. För att få till ett snyggt hackel är det bra att dra loss några extra fibrer från fjäderns högra sida när fjäderns framsida hålls riktning mot dig. Fäst fast hacklet strax bakom krokögat. Dubba ett tunt lager harhår över tråden och linda sedan ett glest thorax bakom det infästa hacklet. Linda hacklet bakåt mot thorax cirka 2 varv. Lås fast hackelspetsen och linda fram tråden igenom hacklet fram till krokögat. Avsluta med att linda ett litet huvud och sen en stark avslutningsknut.
March Brown, det är åtminstone för mig kanske en av de allra mest klassiska vingade våtflugor som finns. Den används i många hundra år, kanske inte riktigt i utförandet som vi idag binder den, men liknande flugor har man använt sedan många, många år tillbaka i tiden. March Brown binds med antingen rapphönsvingar eller med fasanhönevingar. Så jag kommer att använda de här så kallade quillvingarna att göra en smal liten nätt vinge. Även att många föredrar att binda March Brown i lite större storlekar, så tycker jag oftast att den fiskar bäst i storlekarna 14 och 16. Och jag använder den ofta när jag är ute och har kurs eller instruerar andra i fiske. För då är det viktigt att man har flugor som levererar. Och March Brown, det är definitivt en sådan fluga. Så March Brown. Fäst fast bindtråden och täck sedan krokskaftet med bindtråd bakåt till slutet av krokskaftet. Välj ut 3-4 stycken långa hackelfibrer långt bak mot stjärten på fågeln. Börja med att låsa fast stjärtfibrerna med ett par lösa trådvarv. Dra därefter åt tråden, på så vis hålls stjärtfibrerna kvar i önskad position. Genom att sträcka ut ribbingen så blir de första ribbingvarven smalare än de efterföljande. Dubba på kroppsmaterialet till ett mycket tunt lager på bindtråden. Om man tar för mycket dubbing så blir flugan överdressad och onaturlig. Linda en jämn kropp över cirka 3/4 av krokskaftet. Följ sedan efter med ribbingen. Välj ut ett brunt tackel från fågelns rygg. Lagom hackellängd är att fibrerna är ungefär lika långa som krokskaftet.
Klipp ut ett vingsegment från en vänster och en högervriden vingpenna. Lägg samman vingarna med sina baksidor mot varandra. Var noga med att måtta in dem så att spetsarna hamnar i samma läge. Placera vingarna framför hacklet, rakt över krokskaftet. Lägg två lösa trådslingor över vingroten. Håll fast vingarna med ett stadigt grepp och dra åt tråden rakt nerifrån. Linda ytterligare trådvarv och bygg upp ett litet trådhuvud bakom krokögat. Bland våtflugorna så räknas också de mjukhacklade flymferna, den amerikanska flugan som utvecklades av Mr. Leisenring. När man binder en flymf så ska man göra det med hjälp av ett så kallat spinningblock. Det vill säga att man spinner kroppen av riktigt silke ihop med hårfibrer ifrån exempelvis en harmask, mullvad, ja, eller något annat hår som sitter på skinn. Metoden att spinna kropparna har glömts bort mellan varven, även att den används sedan ganska många år tillbaks. Jag tycker att det är ett utmärkt sätt att göra kroppar till sjunkande flugor om man vill få fram flugor med en transparent kropp och ja, en verklighetskänsla. Så nu ska jag binda en flymf utav hare och rapphöna. Börja med att förbereda kroppen genom att spänna upp en vaxad silkestråd på spinningblocket. Klipp den olivfärgade dubbingen till korta hårlängder och placera dem tvärs över tråden.
Klipp sedan till nästa färg som ska utgöra flugans mörka thoraxparti. Placera även dessa fibrer över bindtråden direkt efter de olivfärgade. Vik över den nakna tråden över fibrerna och lägg den ihop med undertrådens ända. Rotera försiktigt de båda trådändarna tillsammans samtidigt som trådarna hålls spända. Då över- och undertråden är ihoptvinnade så låser man fast öglan så att trådarna ligger spända. Fäst en bit vajer och linda sedan vajern 5-6 täta varv till en liten butt. Var noga med att inte låta trådarna tvinnas upp igen då de plockas av från spinningblocket. Fäst den spunna kroppen så att den olivfärgade delen kommer närmast krokskaftet. Välj ut ett lämpligt hackel av rapphöna. Lämplig längd är att fibrerna är något längre än hela kroklängden. Dra av fler fibrer på fjäderns högra sida än på den andra. På så vis minskas risken för att flugan blir överdressad. Fäst in hacklet bakom krokögat. Linda dubbingen till en jämn kropp hela vägen fram till den punkt där hacklet sitter. Tänk på att kroppen ska vara tvåfärgad med en oliv bakkropp och ett mörkbrunt thorax. Följ efter med ribbingen. Vill man ha en väl synlig ribbing lindar man den åt motsatt håll i jämförelse med hur kroppen lindats. Linda hacklet bak mot kroppen, 2-3 varv. Lås fast hacklet och linda sedan fram bindtråden till krokögat. Linda ett jämnt trådhuvud och avsluta med att göra en stark avslutningsknut.